Och vi övergår till att debattera svaret från statsrådet Mikael Damberg, Socialdemokraterna, på interpellation 113, ett tillräckligt befolkningsskydd, av Alexandra Anstrell, Moderaterna. Varsågod, statsrådet. Tack, fru talman. Alexandra Anstrell har frågat mig om det är min mening att Försvarsberedningens förslag gällande skyddsrum och befolkningsskydd är tillgodosedda med propositionen Totalförsvaret 2021-2025. Om jag och regeringen har för avsikt att tilldela MSB ökade resurser i närtid, om det vid alla skyddsrumstillsyner visar sig att det behövs upprustning och modernisering, samt hur jag och regeringen avser att hantera resultatet. Vidare har Alexandra Anstrell frågat mig hur jag avser att ge rätt förutsättningar för att uppnå det inom civila försvaret uppsatta målet att värna civilbefolkningen när inga satsningar görs i närtid på befolkningsskydd. Det säkerhetspolitiska läget i Europa har försämrats över tid. Vårt närområde präglas i ökad utsträckning av en större närvaro av militära styrkor och ökad militär aktivitet. Ett väpnat angrepp mot Sverige kan inte uteslutas. Vi återuppbygger nu vårt totalförsvar. I det arbetet är det av stor vikt att det civila försvaret ges hög prioritet och goda förutsättningar att förstärkas och utvecklas. Den av regeringen föreslagna nya försvarspolitiska inriktningen ska ligga till grund för att säkerställa en uthållig totalförsvarsförmåga. Regeringen föreslår i budgetpropositionen att det civila försvaret förstärks. Tillsammans med de medel som tillfördes i budgetpropositionen 2018 uppgår summan avseende civilt försvar år 2025 till 4,2 miljarder kronor. Det är den största satsningen i modern tid. 320 miljoner kronor satsas på skydd av civilbefolkningen och räddningstjänst under höjd beredskap. Att värna civilbefolkningen är ett av målen för det civila försvaret. Det bör därför i nödvändig omfattning finnas tillgång till skyddsrum eller andra skyddade utrymmen som kan ge civilbefolkningen ett ändamålsenligt fysiskt skydd mot direkta konsekvenser av krigshandlingar på svenskt territorium. Vi har i Sverige idag ett unikt stort bestånd av skyddsrum. Det finns ungefär 65 000 skyddsrum med plats för 7 miljoner personer. Standarden på skyddsrummen varierar dock. De äldsta skyddsrummen byggdes på 40-talet och sedan 2002 har det endast byggts ett begränsat antal nya skyddsrum. Det är Myndigheten för samhällsskydd och beredskap som ansvarar för kontrollen att inrättade skyddsrum har avsedd skyddsförmåga. Fastighetsägare ansvarar för det löpande underhållet av skyddsrummen samt den tillhörande utrustningen. I den försvarspolitiska propositionen anges att det är av betydelse att slå fast en tydlig inriktning och närmare planering för en ändamålsenlig utveckling av framtidens skydd av civilbefolkningen vid höjd beredskap och ytterst krig. Regeringen avser därför att tillsätta en utredning som ska se över detta. I samband med återuppbyggnaden av det civila försvaret kommer det att ställas krav på åtgärder både på kort och lång sikt. Regeringen kommer att följa utvecklingen på området noga och vidta de åtgärder som behövs för ett uthålligt totalförsvar. Tack. Tack så mycket. Och då går ordet till Alexandra Anstrell, Moderaterna. Varsågod. Tack, fru talman, och tack ministern för svaret. Sverige har ju idag 65 000 ungefär skyddsrum runt om i landet med plats för ungefär 7 miljoner människor. Men problemet är att de är i väldigt dåligt skick, många av dem, och att det heller inte har byggts några nya skyddsrumsplatser i Sverige sedan 2002. Trots att befolkningen både har ökat och att vi har en ökad urbanisering och vi har en ökad risk för väpnad konflikt i Sverige. Jag lyssnade på programmet Kaliber i våras. De hade ett avsnitt som heter Det underkända skyddsrummen. Ja, var man inte mörkret innan så tycker jag nästan att man blev det efteråt. Det är ju Myndigheten för samhällsskydd och beredskap som ansvarar för att kontrollera att inrättade skyddsrum har avsedd skyddsförmåga. Och fastighetsägare ansvarar för det löpande underhållet av skyddsrummen samt den tillhörande utrustningen. Ett mål är ju ändå att skyddsrummen ska kontrolleras var tionde år. Och en kontrollant som uttalas i det här programmet säger att det var 20 år sedan han var just i det skyddsrummet i Göteborg som de befann sig i under den här inspelningen av programmet. Och att den intervallen mellan kontrollerna inte var någon ovanlighet. Och i samma veva som det här programmet var så finns det statistik från MSB som visar att det finns ett antal skyddsrum med så kallade kvarstående brister. Det var nästan en tredjedel hos alla de här skyddsrummen. Men underlagen till de så kallade kvarvarande bristerna med kontroller före 2011, de är borttagna enligt MSB. I en majoritet av skyddsrummen har heller inte skett någon kontroll efter 2011. Och då tänker jag att
Gällande den kontroll som gjordes tidigare och som hade kvarstående brister som nu är borttagna, så kan man alltså inte se vilka de här kvarstående bristerna var, för att de är ju liksom borta. Och då kan man ju nästan säga att arbetet med det var lite bortkastat. Fru talman, i mars så ställde jag ett antal frågor och fick svar av statsrådet gällande skyddsrum och befolkningsskydd. Och då fick jag till svaret att försvarsberedningens förslag bereds och det kommer utgöra ett viktigt underlag i inriktningen av den kommande totalförsvarspropositionen. Nu har vi fått totalförsvarspropositionen och kan utläsa att satsningen på befolkningsskydd sker först 2024-2025. Vidare kan vi utläsa att om mer pengar tillförs efter 2025 så ska förslag genomföras i enlighet med kapitel 4 som redogör för regeringens politik. Där kan i alla fall inte jag hitta någonting om befolkningsskydd. Gällande skyddsrum så har försvarsberedningen lyft frågan om att befintliga skyddsrum ska iståndsättas och att det behövs fler skyddsrum i prioriterade områden. Och regeringen skriver i sin proposition att regeringen avser att tillsätta en särskild utredare i frågan, vilket också ministern redogjorde för här idag. Jag tänker ändå att det var lång tid sedan som försvarsberedningen kom med sina rapporter och som rapporterade och konstaterade att befolkningsskyddets förmåga att möta de krav som krig kan ställa på samhället är starkt begränsad. För det är ju så att värna civilbefolkningen, det är en central uppgift för det civila försvaret. Då behöver vi kunna skydda civilbefolkningen mot väpnat angrepp. Det är en jätteviktig bit också för vår trovärdighets skull. För att hantera och minska påfrestningarna för civilbefolkningen i ett händelse av ett väpnat angrepp så ansåg försvarsberedningen att det måste upprättas planer och avdelas resurser i fredstid för befolkningsskyddet. Det här har jag nu fått svar på av ministern, att det satsas på totalförsvaret. Men hur länge ska vi då behöva vänta? Vi pratar väldigt mycket om utredningar. Och hur länge ska saker och ting behöva utredas? Och hur många gånger ska de behöva utredas? Här tänker jag, fru talman, när kan svenska folket få se lite mer handlingskraft och inte bara utredningar vad gäller skyddsrum? Tack. Tack så mycket. Statsrådet Mikael Damberg, Socialdemokraterna, varsågod. Tack, fru talman. Det har ju gjorts både kontroller och tillsyn från MSB och kommer fortsätta göra. Tillsynsverksamheten tror jag för nästa år beräknas ju vara väldigt stor, därför att man gör det i olika sjok kan man säga. Så man fokuserar på tillsyn nu för att senare kunna göra lite större bedömningar av vilka investeringsbehov som finns, men också hur man ska jobba med kontrollverksamheten framöver. Så att jag tycker man har skalat upp och man har prioriterat de mest befolkningstäta områdena från MSB:s sida. Så att det arbetet pågår ju nu. Det som vi måste tänka igenom, och vi har avsatt ganska mycket pengar på det här området i propositionen, det är exakt vad är det vi ska prioritera. Är det nybyggnation som är väldigt dyrt av skyddsrum? Är det iordningställande av gamla skyddsrum? Och då måste det göras mot bakgrund av den nuvarande och framtida hotbilden. Det vill säga att vi har en up-to-date beskrivning av vad är det för befolkningsskydd och framförallt skyddsrumsförmåga vi behöver. Och det saknas en del saker som vi hade förr i tiden. Vi hade en stödorganisation. Innan kommunerna tog över ansvaret för det här så fanns det ju också frivilliga organisationer som jobbade med det här. Allt det där när vi nu bygger upp det civila försvaret måste vi ha ett helhetsgrepp om. Annars finns ju risken att vi gör tidiga investeringar som sen visar sig inte så relevanta eller kanske kostnadseffektiva när vi bygger upp det civila försvaret. Så jag menar nog att det är rätt att först ta ett helhetsgrepp om skyddsrumsfrågan först, avsätta pengar som vi har gjort, fortsätta med tillsynen nu och att MSB över tid bygger upp den här helhetsbilden som man ser för att göra rätt investeringar mot slutet av försvarsbeslutsperioden. Alternativet vore ju att bränna pengarna nu och sen titta på detaljerna efter det och kanske konstatera att man gör fel investeringar. Det tror jag inte är rätt väg att gå. Så jag tycker fortfarande det är rätt att göra en utredning först och sen spendera pengarna efter det. Tack så mycket. Alexandra Anstrell, Moderaterna, varsågod. Tack, fru talman, och tack ministern för svaret. Jag håller med om att det är viktigt att planera, speciellt med andras pengar. Men jag tänker, ministern var också inne på att tillsyn eller kontroller sker i olika sjok. Och då blir ju en följdfråga egentligen ganska snabbt. I vilken intervall ser ministern att de här sjoken är? Är det 20-årsintervaller som ska ske? Det är liksom okej. Jag tänker ändå att hänvisa svenska folket till
skyddsrum som inte är funktionella. Det är ju som att skicka ut någon på sjön utan flytväst. Det är ju liksom inte riktigt okej. Okay. Då tänker jag att man kan ha en långsiktig plan, men det måste ju också finnas en hel del ganska många snabba puckar. Så jag kommer tillbaka till min fråga om hur lång eller hur stora är de här sjoken. Sen så tänker jag också att det här totalförsvarsbeslutet som vi nu tar är jätteviktigt, och det är jättebra att man satsar, eller att hela riksdagen är överens om att vi ska satsa 4,2 miljarder på det civila försvaret. Men jag tänker ändå att det finns ju en del utredningar som redan har gjorts som regeringen avser att göra igen. Jag tänker på näringslivets roll inom totalförsvaret. Jag tänker också, det var ju länge sedan de här rapporterna kom från försvarsberedningen. Hade det inte varit bra om man hade kunnat vara på den här bollen lite tidigare, så att vi faktiskt hade kunnat se ett mer verkstad redan innan? För att nu i beslutet gå fram att man ska utreda om skyddsrum känns det som att man har tappat ganska många år. Håller inte ministern med om det? Avslutningsvis så en utredning som jag faktiskt tycker ska bli väldigt intressant att ta del av. Det är ju just den som ska klargöra frågorna som gäller ansvar, ledning och samordning. Jag tror att den är jätteviktig. Men jag hade ju önskat att den naturligtvis hade blivit klar tidigare, så att vi kanske också hade haft med det i det för totalförsvarsbeslut som vi ändå ska ta innan jul. Där är det ju en sak som är väldigt viktig för oss moderater, det är just det här med sektorsansvariga myndigheter. Vi tror att det är viktigt att man har det tydliga ansvaret och att man inom den sektorn samordnar verksamheten både i fred som under höjd beredskap. Och här tänker vi att en sektorsansvarig myndighet för ledning av det civila försvaret är oerhört viktigt. För det är ju så, som ministern också var inne på, det är så brett och det är så stort. Och här i en sån sektorsfunktion så borde ju MSB, länsstyrelserna och de landshövdingarna som utsett till civilbefälhavare ingå. Tack. Tack så mycket. Statsrådet Mikael Damberg, varsågod. Tack, fru talman. Jag menar ju att arbetet, MSB har ju växlat upp arbete med tillsynskontroller senare åren och har gjort det prioriterat i de huvudstadsregioner men också befolkningstäta områden som är mest prioriterade utifrån ett skyddsrumsperspektiv, eftersom det är i de stora städerna eller tätorterna där man har skyddsrum på ett annat sätt, där man bedömer att man inte kan hitta andra lokaler att befinna sig i om det blir krig. Man har gjort ett sånt arbete. Nu är man inne i en liten annan fas där det är mycket fokus på tillsynssidan, men låt oss inte glömma ansvarsfrågan här. Den som är ansvarig för skyddsrummen är ju fastighetsägaren, som både är ansvarig för löpande underhåll och tillhörande utrustning. Så den ansvarsfrågan får vi inte ludda till här. Det är fortfarande fastighetsägaren som är ansvarig för detta. Men jag tror att det är rimligt att man tar ett samlat grepp över skyddsrumsfrågan, utrymningsfrågan, eventuell stödorganisation. Och gör det nu i ett samlat perspektiv när vi bygger upp det civila försvaret, för att då kunna investera pengarna absolut bäst. Sen kan man säga att det är klart att jag är också irriterad över att vi inte har hållit uppe nivån på det civila försvaret under de här åren, utan det blev en successiv avveckling av mycket av förmågeutvecklingen i civila försvaret. Å andra sidan, när det gäller just skyddsrum, så har ju Sverige ett försteg mot många andra länder, att vi de facto ändå har skyddsrum som kan iordningställas eller investeras för att de fortfarande kan fungera. Det är ju en mycket större kostnad eller process om vi inte hade haft några skyddsrum och vi skulle börja från noll, än att vi har ändå skyddsrum som på någon nivå kan ge civilbefolkningen skydd. Men jag tror att det är rätt. När man ska spendera mycket pengar så måste man först utreda vad man ska satsa mest pengar på och göra det på mest klokt sätt. Det tror jag är smart när man ska använda mycket pengar på kort tid. Det andra jag vill säga är att jag väntar också på utredningen om ansvar, ledning och samordning av det civila försvaret. Jag tror den är helt avgörande för att få ett starkare civilt försvar som också spelar inom ramen för ett starkare totalt försvar. Tack så mycket. Och då var det slutreplik för Alexandra Anstrell, Moderaterna. Varsågod. Tack, fru talman. Och tack, ministern, för de svaren. Ja, jag tänkte faktiskt på det på vägen hit idag. Just att, jo, men vi har i alla fall skyddsrum till skillnad från många andra länder. Det som blir problematiskt, tänker jag ju ändå, att vi får inte invaggas i någon form av falsk trygghet. Att de skyddsrummen som vi har, att vi tror att de fungerar om det skulle hända någonting idag. Att de faktiskt inte fungerar, att det inte kommer in luft som det ska. Det skulle ju vara, jag vet inte vad jag ska använda för uttryck, hemskt.
helt enkelt. Men utöver det, jag hade i min interpellation ställt en tredje fråga som lyder: ett av målen för det civila försvaret är att värna civilbefolkningen. När inga satsningar görs i närtid på befolkningsskydd, så var min fråga då: hur avser statsrådet att ge rätt förutsättningar att uppnå uppsatt mål? Där upplever jag inte att jag fick något riktigt svar, som ministern kanske kunde återkomma till den frågan. Tack. Tack så mycket, och då var det slutreplik för statsrådet Mikael Damberg. Varsågod. Tack, fru talman. Det raka ärliga svaret är att vi kommer inte uppnå alla målsättningar med det civila försvaret de första åren av den här försvarsbeslutsperioden. Och då måste man fundera på vart ligger satsningarna. Då har vi ganska stora satsningar i närtid på hälso- och sjukvårdens område. Vi gör satsningar under hela perioden på säkerhetsskydd, digital säkerhet. För väldigt många av våra offentliga system är ju beroende av digital säkerhet, även till och med i fredstid, som kan få stor inverkan. Så de ligger ju lite olika förskjutet i tid, de satsningar vi gör nu. Och befolkningsskydd och skyddsrumsfrågan specifikt ligger ju lite senare, därför att jag ser fram emot att återkomma ganska snart med en utredning i frågan. Men också noterat att vi ger mer pengar till de frivilliga försvarsorganisationerna under hela perioden, därför att man också ska kunna jobba långsiktigt med att här och nu utbilda fler, organisera fler, för att också kunna hjälpa till för inom ramen för civilförsvaret, som gynnar då civilbefolkningen. Så att jag tror att vi är inne i en startperiod. Vi är inte framme med slutresultatet än. Det tog faktiskt flera försvarsbeslutperioder att rasera det civila försvaret. Det kommer tyvärr inte ta bara en försvarsbeslutperiod att bygga upp det civila försvaret. Men vi har gjort en historisk satsning nu i budgetarbetet, och jag ser fram emot att jobba med att leverera det och göra det på ett så smart sätt som möjligt. Tack så mycket. Och då var debatten med anledning av interpellation 113, ett tillräckligt befolkningsskydd, av Alexandra Anstrell, Moderaterna, avslutad. Och därmed